allihopa och välkomna till den första riktiga videon i den nya lägenheten. Jag kommer definitivt experimentera en hel del med bakgrunder och jag planerar även att förmodligen i alla fall inom de närmsta månaderna köpa studiolampor så att jag kan sitta lite vart jag vill, vart jag känner för beroende på vilken video jag ska filma. Jag har tänkt att den här bakgrunden som jag har nu, det ska vara min bakgrund som jag har när jag pratar om mer personliga grejer. Jag filmade precis en favoritvideo där jag går igenom liksom personliga favoriter och då känner jag att den här platsen är perfekt för jag sitter framför min bokhylla där jag har alla mina böcker och allt sånt som jag älskar, böcker, filmer, alla sådana saker. Och där känns ju verkligen som den liksom perfekta platsen när jag pratar om sådana saker. Men det får även bli dagens bakgrund för jag känner att jag inte riktigt vet vart jag ska sitta annars. För det, ja, det saknas en del i lägenheten som ska vara här. Så vi får se hur det blir. Som sagt, jag kommer experimentera lite. Men idag blir det den här bakgrunden i alla fall. Och som ni ser på titeln så ska jag prata om favoritprodukter. Och eftersom jag missade att göra månadsfavoriter förra månaden så blir det både mars- och aprilfavoriter. För nu är vi ju redan inne i maj, vilket är helt galet. Jag liksom bara känner, vart tog tiden vägen? Det har gått så himla fort sedan jag började jobba. Det känns som jag har jobbat i typ en månad, jag har jobbat sedan januari liksom. Men det här är alltså samlade favoriter från mars och april och jag tänkte faktiskt börja med hårprodukter. En hårprodukt tänkte jag faktiskt nämna i min förra favoritvideo, alltså mina februarifavoriter. Och så glömde jag bort den, så den får vara med nu och det är en produkt som jag fortfarande älskar och använder. Så jag har använt den nu i 3 månader måste det bli. Jag tycker den är jättebra. Den kommer från Glowpro och den heter Blow Back Time Anti-Aging Density Spray. När det handlar om anti-aging så vet jag inte exakt vad den här ska göra. Jag känner att jag kan inte säga så mycket om den. Men det som jag älskar med den här, det är att den ger volym men utan att kladda ner håret, om man nu kan säga så. Det man gör är att man liksom sprayar den så här i hårbotten, fluffar till det och så får man volym. Men den som sagt lämnar liksom ingen så här äcklig känsla i håret. Det liksom känns inte alls i håret. Så den här är perfekt för mig att använda till vardags. För till vardags vill jag gärna ha lite mer volym. Men jag tvättar inte håret så himla ofta. Så då blir det att om jag har någon så här volymprodukt i så känns håret ofta jätteäckligt dagen efter. Så då känner jag att jag måste tvätta ur det. Medan den här liksom, den känns verkligen inte i håret. Så den här kan jag använda liksom flera dagar i rad utan att jag ens... Alltså det märks inte att jag har haft produkt i håret. Sen så har jag 2 stycken hårvårdsprodukter. Det vill säga ett shampoo och ett balsam. Det är från ett nysläppt märke här i Sverige. Som heter OGX Beauty Pure and Simple. Flaskorna ser ut så här. Och den serien som vi har använt heter Kukui Oil. Vad nu det är. I alla fall, shampoo och balsam, helt fantastiskt bra, de luktar jättegott. Shampoot luktar typ äpple, så är väldigt friskt och fräscht. Och både shampoot och balsamet känns väldigt liksom mjukgörande i håret. Alltså det känns väldigt mjukt när man har använt det. Och det liksom, ja... Det funkar väldigt bra, det hjälper till att reda ut håret vilket är jättebra för mig för jag får så himla lätt tovigt hår. Och de här hjälper verkligen till på vägen när jag ska liksom reda ut de här riktigt ordentliga tovorna. Jag har skrivit en full recension om de här på bloggen som jag kan länka nedanför om ni vill veta mer. Men kort och gott, både jag och min sambo har älskat de här. De är faktiskt slut nu så jag kommer prata om dem i mina månadens tomma också. Och vi har redan köpt nya, så
väntar på nu, för vi vill inte vara utan dem, inte någon av oss. Marcus får typ världens mjukaste hår av dem där, alltså det är underbart. Och det var allt jag hade, nej jag skojar. Det var alla hårprodukter jag hade och nu går vi vidare till smink. Och smink har jag en hel del av, vilket kanske inte är så konstigt eftersom det har gått 2 månader. Jag har till att börja med en basprodukt som jag har blivit kär i. Den kommer från Clinique och heter Anti-Blemish Solutions BB Cream SPF 40. Och det här är då alltså en BB Cream hur underbar som helst. Det jag gör med den här, det är att man måste skaka den, för den är ganska rinnig, så jag skakar den, jag applicerar lite i handen och sen så typ smörjer jag bara in den som att det skulle vara typ en ansiktskräm eller vad som helst. Och när jag har smört in den, då liksom hela min hy bara så här blir så här jättefin. Nu har inte jag haft alls mycket problem med finnar och liknande de senaste månaderna. Det har varit jättelugnt, vilket har varit hur skönt som helst. Så jag har inte behövt lika mycket täckning, men jag är ju fortfarande väldigt röd och så om kinderna, så jag behöver ändå liksom jämna ut huden. Och det är den här grym på, så jag har liksom använt den här över hela ansiktet så det har jämnats ut, och sen puder på det. Om jag har haft någon liten film eller någonting, eller typ under ögonen, så har jag bara tagit lite concealer. Men jag tycker den här ger ett jättefint resultat, och även den här har jag skrivit en recension om på bloggen, så ni kan läsa mer där. Sen har jag de senaste månaderna även återgått till en gammal favorit, och det är min MAC Pro Longwear Concealer. Jag har den i 2 stycken färger, en ljusare som är den här, NV15, och sen en mörkare NV20. NV15 använder jag under ögonen och sen NV20 på om jag behöver täcka några finnar eller sådär. Och det här är verkligen en fantastisk concealer, och jag hade liksom kommit ifrån de här lite, jag har testat andra concealers och så. Men nu har jag hittat tillbaka till dem och jag älskar dem. Sen så har jag älskat rougen som jag köpte från MAC här om månaden. Och det är de här från Toledo-kollektionen, eller Isabel and Ruben Toledo någonting. Och de här är bara så himla fina, det är de här ombre rougen. Jag trodde att det här skulle bli min favorit, Kindergarten Red. Det är för övrigt den som jag har på mig idag, jag vet inte hur mycket det syns, det känns som det är ganska ljust nu. Men den har jag på mig idag, älskar den här färgen, men jag älskar alla lika mycket. Jag hade tänkt att jag bara skulle ha med mig ett av rougen i den här videon, men jag har använt alla 3. Och de är bara så fina. Här är Ripe Peach som blev en mer peachy färg. Jättefin till sommaren. Och sen så har vi Azalea Blossom. Den här är lite sämre i kvaliteten, men den blir fortfarande så himla fin på. Så det är också en favorit. Så de 3 rougen har jag använt jättemycket de senaste månaderna. Sen så har jag en hel del ögonprodukter. Och vi kan fortsätta på temat MAC. Jag köpte ju den här Cinderella-paletten också när jag köpte de här rougen. Det är MAC Cinderella Stroke of Midnight-paletten som innehåller en massa färger som är från deras ordinarie sortiment i princip. Och jag har använt den här jättemycket, det är typ den enda paletten jag har använt nästan. Jag tycker den är jättebra, jag har använt alla färgerna. Förutom den här mörka, eller jag har testat den också, men alltså jag har använt aktivt, så har jag använt alla färgerna förutom den mörka. Och de är jättebra. Har swatches på den på bloggen om jag vill se hur de ser ut. Sen så måste jag bara uttrycka min kärlek för Laura Mercier pennorna igen. Det är ju de här, de heter ju Caviar Stick Eye Color. Och det här är helt enkelt krämögonskuggor på penna. Köpte de här i julas och jag kan inte sluta använda dem. Alltså jag är så kär i den här produkten och jag vill liksom ha alla färgerna. De här färgerna är de som jag använt allra mest. Den här färgen som jag använt allra mest, den heter Amethyst. Och den har jag använt mest just för att den är så fin att ha över hela ögonlocket. Så då använder jag ju mer produkt.
Men jag tycker om den här lika mycket, som heter Moonlight. Men den har jag inte använt på samma sätt över hela locket, så därför har inte den gått åt riktigt lika fort som Amethyst gör. Och jag måste köpa, jag kan nästan lova att jag kommer köpa de här i full storlek, för jag känner på mig att jag kommer ta slut på de här inom en snar framtid. Här ser ni Moonlight, det är den som är lite mer ljus så. Och där är Amethyst som är lite mörkare, den är lite så lilaaktig kan man väl säga. Och ja, ni ser ju hur de här liksom skimrar eller blänker, de är bara så himla fina. Och man bara lägger dem över hela ögonlocket och sen så bländar man där med fingret och sen så är det färdigt. Alltså det är så enkelt och så smidigt och så snyggt. En skugga som jag gillar att använda tillsammans med den här Moonlight, den ljusare. För jag tycker att den är så himla fin att lägga och sen lägga en skimrig skugga ovanpå. För då får man verkligen så här, ding, jätte så här fina ögonlock. Och den skuggan som jag gillar att använda tillsammans med den är den här från Makeup Geek som heter Shimma Shimma. Jättefin, så bara ljus, champagnefärgad, skimrig skugga. Och som sagt, de blir jättefina tillsammans. Nu la jag den ovanpå. Alltså, ser ni hur fint det blir? Yummy, yummy! För jag har gillat att ta Moonlight och sen Shimma Shimma. Och sen så har jag haft Amethyst i liksom yttre hörnen och sen lite mer så i globlinjen. Och sen så har jag använt den här ögonpennan på vattenlinjen för att ge liksom en pop av färg. Och den kombinationen blir bara så himla fin. Jag tror jag har någon sminkning på bloggen där jag har ungefär det, så jag kan länka det här nedanför. Det här är Vacancy från Urban Decay, den här ögonpennan. Och det är typ en skimrig turkos. Jättefin färg. Där ser ni den, alltså jag älskar den här färgen, jag får inte nog. Ja, den är bara så himla fin och den här kommer nog bli typ väldigt väl använd sen i sommar, för jag älskar den redan nu liksom, och det är ju en verkligen så sommarig färg. Det jag kommer att prata om är lite läppprodukter. Och då har jag först en kombination och det är det här läppstiftet från MAC. Det kom i Toledo-kollektionen och heter Oxblood. Det är en matt typ peachy nudefärg skulle jag säga. Och den är jättefin. Där ser ni den. Supersnygg och jag har använt den jättemycket för att vara mig. Jag brukar växla väldigt mycket mellan läppstift, men det här har använts massor. Och det har jag använt tillsammans med det här läppglanset. Och det här läppglanset överhuvudtaget har jag använt jättemycket de senaste månaderna. Det heter Flare for Fantasy och kommer också från MAC. Det är ett av deras Cream Sheen Glass. Och det är typ en, jag skulle säga att det är en typ nudefärg. Alltså lite så rosa nude med skimmer. Och där ser ni den bredvid den. Och de som sagt jag älskar att använda tillsammans. De är jättefina ihop. Sen nu i maj så släpper Clinique helt nya läppstift som heter Colourpop. Nej, Pop Lip Color Plus Primer. Ser ut så här. Varje färg har liksom, ja, ni ser ju, de har olika färger på här. Och jag fick hem hela kollektionen med de här läppstiften. Jag tror det är 16 stycken totalt och jag har använt dem jättemycket. Och det här är de två färgerna som jag gillat mest. Och jag kan säga som så att jag älskar de här läppstiften. Jag tycker de är jättehärliga och jag kommer göra en recension på dem. Där jag även swatchar alla färgerna på läpparna. Jag hade tänkt att filma den videon idag. Men jag är så himla trött. Alltså jag satt mig och började filma och jag bara kände så här, jag är helt slut alltså. Så jag tror tyvärr inte jag kommer orka att filma där. Jag har precis varit magsjuk så jag tror det är därför att jag liksom inte, jag är inte på topp med min energi om man säger så. Så det blir helt enkelt att jag filmar några videos, men jag får vänta med den videon till
nästa gång jag filmar, men bara som ni vet så kommer det att komma en video där jag både recenserar dem och visar alla 16 färger på läpparna. Men här får ni i alla fall en sneak peek på två av färgerna, och jag har även swatchat alla färgerna på handen på bloggen om det är så att ni vill se hur färgerna ser ut redan nu. De färgerna som jag gillat extra då, det är Melon Pop nummer 5. Och det här är en ljus peachig färg skulle jag säga, alltså melonig peachig färg. Superfin och alltså väldigt fin nu typ till sommaren. Den här har jag använt jättemycket. Där ser ni den. Jättefin färg verkligen. Jag älskat den här. Sen en annan färg som jag älskat är Poppy Pop. Och den här älskar jag bara för den så härlig färg. Den, alltså namnet passar verkligen Poppy Pop. För det här är verkligen en färg som poppar. Den är så snygg. Där ser ni den. Alltså det är typ en... Det är typ en röd färg, men det är en väldigt klar röd med typ en hint av orange-rosa eller lite så korallröd. Jättesnygg. Jag tycker den är helt perfekt och det känns som en sån färg som jag kommer älska att bära i sommar när man bara vill så här ha färg liksom. Och där var alla produkter som jag hade att prata om i den här videon. Så jag hoppas att ni tyckte om den. Om ni tyckte om den här videon får ni gärna ge en tumme upp. Och sen så hörs vi i nästa video. Hej då allihopa!